är din enskilt viktigaste uppgift nu i din nya statsrådsroll? Det är att hålla den asylrelaterade invandringen på en väldigt låg nivå under överskådlig framtid för att vi helt enkelt ska kunna få ordning på de stora integrationsproblem som finns i Sverige, men också kunna ge ett bättre mottagande till de människor som kommer till Sverige och behöver hjälp. Och i tillägg trevligt vill också lyfta fram just den högkvalificerade arbetskraftsinvandringen. Alltså vi behöver fler personer i bristyrken, fler talanger, forskare och investerare. Där har vi gjort mycket kortat handläggningstiderna, väntetiderna, men det finns mer att göra där tror jag. Den här regeringen pratar ju om att Sverige ska ha EUs miniminivå för asylinvandring. Vad pratar vi för volymer då? Det går inte att säga en specifik siffra. Det viktiga är nu att vi inte ska återvända till den tidigare politiken som ju försatte Sverige i en väldigt svår situation. Väldigt många människor som drabbades av det också. Det finns ju frågan om återvandring också som ligger på ditt bord nu, där regeringen fick ta emot en utredning som, där utredaren sa att han inte hade lyckats med sitt uppdrag. Kommer det några förslag på återvandringssidan ifrån er? Vi kommer att återkomma till de delarna, men det är klart att människor som har kommit till Sverige kanske inte upplever att livet blev som man hade tänkt sig, att man längtar tillbaka till sitt hemland men saknar ekonomi eller andra saker för att göra det. Det är klart att kunna underlätta för en sån utveckling, det tycker inte vi är så konstigt. Det är så att Jimmy Åkesson säger ju klart tydligt att han vill se förslag kring återvandring som ju kanske liknar de danska förslagen, där det handlar om ett bidrag då till den som återvandrar på 350 000 svenska kronor. Är det rimligt? Nej, men som sagt, vi kommer att återkomma till den frågan, men det är klart att vi tittar på det som man har gjort i Danmark och de effekter som det har fått där. Man kan ju inte översätta det med automatik till Sverige, men det är klart att det är en viktig fråga för Sverige och för den här regeringen.